Välkomna mina damer och herrar, alla som tittar, miljontals tittare över hela världen, kanske är det det. Ni ser att det är mycket stora nya grejer på gång här. Det allra nyaste och allra största är förstås husbandet bakom mig, Familjeflickorna! Kapellmästaren heter Klara Kemp och det har varit olika resonemang om vad orkestern ska heta, vi tar dem sen. STIG MALMS SEPTETT. Vi har just bytt namn på dem.